När du ska skriva en vetenskaplig uppgift behöver du hitta tidigare forskning. I den här filmen ska vi tipsa dig om tre bra sökvägar där du kan hitta information. Jobbar du här? Ja. Skulle du snälla kunna hjälpa mig? Absolut. Jag försöker hitta information om climate change till en uppgift, men jag vet inte alls hur man gör. Ja, både om du vill hitta böcker och tidskrifter så är det bra att utgå från bibliotekets webbplats. Och vill du hitta artiklar så går du in under fliken artiklar och så skriver du in ditt eller dina sökord. Och här hittar du ett stort antal artiklar som du som student har tillgång till via biblioteket. Okej, men kan man inte bara googla det här eller hur funkar det? Ja, då kommer du hitta väldigt mycket som inte är vetenskapligt. Då är det bättre att du använder Google Scholar som är en vetenskaplig söktjänst. Och här hittar du både fritt publicerat material men också bibliotekets resurser. Okej, men hur gör jag om jag vill hitta böcker eller avhandlingar? Ja, då går du istället in under fliken böcker och tidskrifter och då söker du Libris som är en nationell bibliotekskatalog där Stockholms universitetsbiblioteks tryckta böcker och e-böcker finns med. Men du söker även böcker på andra bibliotek runt om i Sverige. Okej, jag tror jag förstår nu. Tack så jättemycket för hjälpen. Då ska jag först testa artiklar. Och sen böcker och tidskrifter. Ja, bra, lycka till. Tack. Nu har du fått reda på de tre sökvägarna till artiklar, Google Scholar och böcker och tidskrifter. Och du, glöm inte bort att logga in på ditt universitetskonto för att komma åt själva artiklarna.